Då har vi kommit fram till den första uppgiften här på delprov B. Och här har vi då en lite uppvärmningsuppgift. 13,9 minus 8,85. Och den här uppgiften kan man ju lösa på lite olika sätt. Men kanske det enklaste sättet är att ställa upp uppgiften och räkna ut. Och när man ställer upp det så ska vi ta 13,9. Så skriver jag här 13,9. Sen ska jag ta minus 8,85. 8, 8 det är ju tal så det ställer jag under entalssiffran här. 8, så kommatecknen kommer under varandra och sen 85. Och Minus, sådär. Och för att räkna minus här så brukar man skriva en nolla här. Och så tänker man 0-5. 0 minus 5, det går ju inte, utan då måste vi låna från den här siffran. Och då lånar vi 1 här, och då blir det 10. Vi skriver där. Och då har vi 10 minus 5, det är 5. Och sen har vi lånat en, så då blir det 8 här. 8 minus 8, det är 0. Sen kommer decimalkommat här. 8 minus 3, det går inte utan vi måste låna då ett tiotal här. Så vi skriver 10 här uppe. Så 10 plus 3, det är 13. 13 minus 8. Vad är det för någonting? Jo, det är 5. Så svaret på den här uppgiften blir 5,05.